Välkomna tillbaka, Motormania Garage ute på turné igen som ni har sett. Vi har ju åkt lastbil, lastat lite fräna bilar och dragit norrut. På riktigt, vi är i Haparanda. Längst upp i Bottenviken på Wheels Nets Haparanda. Det är ju en skithäftig träff. Här får man ju se bilar och vi sörlänningar aldrig har sett förut. Så att, vi ska ta och gå runt och snacka lite med folk som har lite bilar här. Och så ska vi åka lite finbilscruising, vi ska åka på lite burnout-kov och så göra lite annat kul. Så att, häng med nu. Här är en fin utställning på Sveriges förmodligen vackraste plats. Alldeles precis bredvid Torneälv. Nu har jag träffat på en av arrangörerna här, Lasse. Ja. Ja, det stämmer. Och vi vill titta lite på din bil. Vi fick störa dig en stund i parkeringstjänsten här. Ja. Vad är det för bil du har och varför är jag intresserad, tror du? Det är en Ford Galaxy 1963,5. 63,5, ja precis. Ja. Viktigt med den där halvan. Då. Det är halvan och det är taket, brytningen på taket. Det var därför den kom till. Ja, visst. Men den här har ju en speciell huv, den här bilen. Ja. Som jag vill att du öppnar. Okej. Det här är ju främt. För det är ju fullbokat under huven. Det är det. Ja. Vi kan titta lite närmare här. 427 alltså. Nej, den är inte äkta. Nej, det är ingen äkta bil. Nej. Så, men det är en 427-motor. Nej, en 390. Jaha. Som har varit isärplockad och vet inte riktigt hur mycket som är gjort på den. Nej. Men det är ju främt ändå med Big Block. Det är det. Ja. Och sen, vad är det för låda? Cruisomatic. Ja. Fränt. Ja, men det här är ju klassiskt. De här NASCAR-inspirerade bilarna liksom. Det var ju därför Ford byggde de här, eller hur? Det var så. Ja, de byggde dem för att det ska gå i. Och det var ju 427an som kom som var outstanding på sin tid då. Ja. Ja, det är ju fantastiskt häftiga bilar. Ja, men det är kul att säga att ni är inte bara arrangörer, ni är bilentusiaster ni också. Ja, det följer väl varandra där. Precis, det är klart det gör. Vi har samma sjukdom. Så är det. Så är det. Ja, främt. Och sen huven är ju gjord i glasfiber, det var det ju på äkta bilarna också, eller hur? Det var det. Ja, för jag ska vara ärlig, jag trodde den här bilen var äkta. Du har lurat mig. Det är bra. Det är bra. Nej, ja, men kanonfränt. Kul att vi fick titta närmare. Absolut. Tackar. Ja, nu har vi hittat på en bil som jag tycker är faktiskt riktigt, riktigt frän. Av en speciell anledning. Vi ska ta hit ägaren. Så, ja, det är du som är ägaren. Och du heter och kommer ifrån? Elias Greve från Pite. Hur gammal är du? 15. Du är 15? Och du åker El Camino? Ja. Det sitter alltså en triangel bak på den här? Ja. Det är fränt. Ja. Hur var det att det vart El Camino då? Alla andra åker väl 740 och... Du vet på grejer. Nej, jag vet inte. Jag såg han bara på Blocket och tyckte han var cool. Ja, det är mycket coolare att åka El Camino, eller hur? Ja. Men du, det finns ju något mer med den här. Det här är inte bara en vanlig A-traktor, eller hur? Nej. Du lägger visa lite. Vad är det du kan göra med den här? Ja, höja och sänka, hoppa. Ja, och... ja, men visa oss. Få se. Här är fränt. Nu kommer panelen fram. Haha! Coolt. Kan du få den? Coolt.
Men vad var det som gjorde att det var lowrider-grejen då? Ja, det satt ju på när vi köpte den. Jaha, så den ni köpte den så här alltså? Nej, alltså ja. Den hade hydrauler och så, men den var inte så fräsch. Nej, okej. Okay. Så ni har renoverat hemma? Ja. Ja, slipa och spackla och så lacka farsan. Ja, ja, ja. Så du och farsan har hållit på och byggt A-traktor och grejer? Ja, och så är det ju... Ja, så har väl morsan gjort lite på inredningen och sådär. Ja, ja, ja. Precis. Nej, men det är ju kanonfränt. Du gillar det här med lowriding? Ja. Det är fränt. Ja. Vad tycker polarna som har vanliga A-traktorer då? Ja, de tycker väl det är coolt. Ja, precis. Har de satt lowrider, har de satt hydrauler på sina 740 nu? Nej. Nej. Men vad är det för motor och sådär då? Ja, det är inte V8. Det är inget att säga i alla fall. Nej, okej. Okay. Kör du diesel kanske? Ja. Ja, det är ekonomiskt på det viset kanske. Ja, men det är väl smart. Ja, men det här är ju kanonfränt med en A-traktor på det här viset. Ja. Du får ju köra lite mer jobb får vi se. Fränt. Ja, det var riktigt coolt att se din fräna A-traktor. Du var med i finbilscruisingen också. Jo. Ja, andra ungdomarna står på stan och är avundsjuka förstås. Ja, det vet. Nej, men det är coolt. Riktigt fränt. Ja, vad är det för drömbil när du blir 18 då? Blir det jänkare igen då, eller? Ja, jag har ju ett objekt som jag ska börja med snart. Jaha, vad är det då? Faktiskt en Merca. Jaha, okej. Okay. Ja, ja. Blir det... En fin Merca. Ja, ja, ja. En gammal 60-talare, eller? Jo. Ja, ja. Vad blir det för stuk på den då? Ja, nå värre motor och ja, ja, ja. Ja. Ja, men kul. Det är häftigt med återväxt. Ja, men stor eloge. Jättefränt med din coola A-traktor. Ja, tack. Tack du. Tjena, nu kör vi lite burnout-box här. Först ute tydligen någon BMW. Det är väl inte så utifrån, men det kommer jänkar också. Ja, burnout-show är alltid häftigt. Och här uppe i Happy så har de inte blivit använda sina bilar. Börja med en Malibu som lägger en ordentlig rykare här. Härligt. Vi går vidare med en till skeva, en Chevelle som lägger minst lika mycket rök. Duktiga grabbar här uppe som kan burna ordentligt. Schysst! Har man Ford så kan man ju inte vara sämre. Här är en Mustang som dessutom ger ifrån sig lite ljud som misstänker att det är turboladdat. Full size är inte det första man väntar sig på en burnout-show, men ja, det här verkar ju som det funkar riktigt jäkla bra alltså. Ja, grabbarna kan det här med att burna även med en full size. Jaha! Burnout-show utan en riktig mopar muskelbil. Här kör vi Charger så det ryker. Härligt att se. Lite svårt att få fast den, men vad gör vi det? Ja, det har vi inte undgått någon i den här kanalen att bilar andra generationens Camaro, så då kör vi det också. Ja,
hoppsan, där gick det av en ledning till automatlådan visade sig sen efteråt. Och personalen är snabbt framme och fixar det där så att inte hela bilen brinner upp. Ja, det ser värre ut än vad det var. Det är lite automatlådolja som hamnar på grenröret som började brinna. Men ja, som tröst så fick killen med Camaron pris för bästa burnout-kobb. Och nu blev det kobb alltid, det får vi väl hålla med om. En stor applåd till Kari tycker jag. Du ska öppna huven och ja, någonstans bak så domarna kan titta. Jag ska förklara lite hur det här går till också. Vi har ju 4 domare som går runt och tittar på bilen. De kollar på helhet, de kollar på detaljer, de kollar på skick på lack och inredning. Och, ja, och så sätter de poäng som vi räknar ihop. Det är en 1956 Fairlane Victoria som ägs av Mats Holm från Kronoby i Finland. Han får också öppna huven och bakluckan så domarna får titta. En stor applåd naturligtvis. Då kommer den riktiga glidare. En 1960 Cadillac Eldorado. Och det här är en civil, alltså en kupé. Och när Cadillac skulle bygga... Cadillac, det är lyx. Lyx och flärd. De vill ju sälja bilar till rika presidenter och filmstjärnor allihop. Här, den här bilen tillhör Marianne Backman från Piteå. Så Marianne får öppna skuffen och huven. Så domarna kan få titta på motor och inredning i skuffen och sådär. Och medan ska jag fortsätta berätta om det här med Eldorado. Eldorado var ju alltså den värsta linjen, den lyxigaste av lyxiga Cadillacs. Och den som var kupé, den hette alltså Seville. Och den var uppkallad efter den spanska staden Seville i Spanien alltså. Ja, på nästa bil gör vi en stor applåd till Mikael Drugge från Luleå. Och nu är vi inne på en riktig hotrod. Men när man bygger hotrod så brukar ju de flesta välja Ford. Men Mikael, han dare to be different och bygger den istället på en Chevrolet naturligtvis. Och vilken snygg bil han har fått till, eller hur? Ja. Och då kan man ju fråga sig, varför bygger man mer på Ford än vad man gjorde på Chevrolet? Jo, dels har det ju att göra med det här att Fordarna var ju, fanns det ju V8 i. Och på 40-talet då när man började på med det här med hotrodding, då var ju Fordarna ganska lätta att stoppa i en modernare Ford V8 i en 1.32 till exempel och få i en lite större motor. Cheverna var lite stökigare på det viset. Att det fanns, den var med rak sexa. Sen fanns det en annan grej. Chevrolets karosser var byggda på en trästomme. Och efter ett antal år så blev den där trästommen oftast dålig och då höll inte karosserna ihop lika bra. Så därför försvann Chevrolet-bilarna. Tyvärr, men det är en jättesnygg bil, eller hur? Nu så går vi över till Ford i alla fall. Till en Ford Mustang från 1965 som tillhör Vilpovaaranen från Kamina i Finland. Här är en jättefin 65a. Fantastiskt skick. Det här ska jag vilja påstå är mycket bättre än när de såg ut med den gamla fabriken. Nu snackar vi Mopar. Motbar är alltså Plymouth Dodge. Och här har vi en fantastiskt fin 69 GTX. Det här är ju faktiskt en liten djungel med de här motbarbilarna och se skillnad om man inte är insatt mellan Super B och Roadrunner och GTX och allt vad de heter. Det är imponerande tycker jag att fabrikerna på den här tiden gjorde så mycket olika karossmodeller. Jag bara tänker själv om Volvo eller något skulle göra lika många karosser idag. Alltså det är en kostnadsfråga, men på den tiden då var det inte en kostnadsfråga. Det var det bara, hur gör vi för att vara värst? Mopar-bilar är precis som Fordarna. Alltså det är det här med chassinummer och vindtax och grejer. Just Ford och Chrysler och Mopar-bilarna, de var väldigt duktiga på att sätta fendertags så du kunde se vad bilen hade ända ner till radio. Så på den här bilen sitter fendertagen kvar. En fendertag är alltså en bricka med en väldig massa koder på. Vi fortsätter med muskelbilar och stora motorer. Och nu blev det en Torino istället. Det här är ju faktiskt väldigt ovanligt. Och ägaren till den här heter Patrik Lindqvist från Boden. Och vad är det som är ovanligt med den här bilen då? Jo, det står på huven. Det står 428, Cobra Jet 428. Det här är alltså största motoroption i en Torino. Får vi höra ett litet rappa på gasen? Härligt! Fordarna har ju ett speciellt avgasljud på de här motorerna. Fantastiskt. Ja, då fortsätter vi nästan samma årsmodells tidsschema höll jag på att säga. Men nu går vi över till Chevrolet. Och 1966 så hade ju Chevellen det här utseendet. Och här är Petri Line från Kemin Ma, så hörde jag mig också. Men då tar vi upp nästa bil som också är en riktigt Pro Mod, eller Pro Touring och Resto Mod.
Och det är Tobias Lørensen från Tromsø i Norge med sin 68 Dodge Charger. Ja. Och ni som var här förra året såg att Tobias var klar med bilen redan då och körde fram den här. Och vi får äran att titta på den en gång till. Alltså det är fantastiskt fint bygge det här. Giftgrön i färgen och smakfull beige inredning. Jättesnygg bil. Så låter en 440 Big Block. Ja. Då tar vi upp en klassisk muskelbil till. Ford Mustang. Från 1969. 351 Windsor. Uleborg i Finland. Det här är en av de häftigaste Bondbilarna, kanske inte av den här årsmodellen, men bland de häftigaste Bondbilarna som fanns en sån här samma färg och ting, Mustang. Ja, det var de undisarna som körde med. Ja, precis. Och den är känd för att när i en filmsekvens så far bilen in på vänster sida och kommer ut på höger sida. Ja, men det är bra. Det hände någonting däremellan. Filmcrew hade en semester med. Ja, precis. Jo. Till bedömning kommer Patrik Bergman från Luleå i Sverige med en jättefin 69 Stingray. Ja, och det som är speciellt med den här bilen det är att den är 427 6-pack manuell cab. Och det här är alltså det top of the line korvetten kan man väl säga 1969. Och köpa en Big Block med 6-pack, alltså tre stycken tvåportsförgasare. Och så dessutom ge sig på att få manuell låda i den här bilen. Och det är ju eftertraktat idag. Det är ju väldigt ovanligt och dessutom är den här bilen en väldigt ovanlig färg, för den här bilen är ju korrekt renoverad efter originalspec. Ja, det ska den vara, Håkan. Det är ju en Phantom Green, jag tycker jag den. Ja, och sen när vi diskuterade det lite tidigare på fältet, just det här med sixpack 427, det fanns ju 427 med vanlig, bara enkel fyrportsförgasare, men det här är alltså sixpack, tre stycken förgasare och så manuell och grejer, och då börjar det bli väldigt låga tillverkningsserier, eller hur? Ja, det byggdes ju 38 000 Corvetter 69 och 2 000 med den här förgasarbestyckningen. Och så, alltså sen kan man ju räkna ner hur många som har cabbar och hur många som har gröna. Det blir inte många kvar egentligen. Nej. Runt 900 sådana här tror jag det byggs. Men då byter vi till Pontiac. Firebird från 1967. Johan Mäte från Uleborg. Japp. Ja, och många tycker när det gäller muskelbilar att det är ju Ford och Chevrolet och de här som gäller. Men egentligen var det ju faktiskt Pontiac som startade det hela. Det var ju när den här DeLorean, John DeLorean jobbade på Pontiac tidigt 60-tal. När han tog en Le Mans och så stoppade han i en större, knölade ner en stor motor i den. Och gjorde det till en muskelbil. De flesta bygger ju på Camaro och sånt där idag. Men jättekul att se någon som bygger på ursprungliga muskelbilen, Pontiacen alltså. Härligt. Jajamän, det gillar vi. Det glider fram majestätiskt i alla fall. Och 1953 Cadillac Serie 62 Convertible. Som Siv och Heidi Lorentzen. Det här är alltså mor och far till Tobias. Precis, det är Tobias mor och far som har också följt med hit med deras jättefina Cadillac Cup. Jättesnygg Dagmars är också de här stora kromtuttarna fram på bilen. Man kallar för Dagmars. Jättehäftig bil, jättevackert. Där åker man ståndsmässigt. En applåd till nästa bilägare. Thomas Andersson från Luleå. I en 34 Ford fyrdörrars Street Rod. Snygg cruisekontroll och overdrive-låda och allt möjligt inknölat i den där bilen. Fantastiskt välbyggt. Japp, och nästa bil. En stor applåd för John Stålnacke från Kiruna med sin 55a Cheva Bel Air. Japp, och då börjar vi prata lyx och flärd igen, för nu går vi på Buicks värsta modell som de hade att erbjuda 1958. Det vill säga en Limited Cab. Och det här är ju en bil som är överrådd med snygga kromlister och grejer, och så skinninredningar och allt möjligt det skulle vara. Det var en bil man försökte konkurrera med Cadillac. Kanske inte riktigt nådde upp på samma nivå, men ändå är en fantastiskt pampig och vacker bil. Och det här är en sån här bil som jag vet jag var på i Västerås ett år. Och då laddade man upp Limited Cabbar där och så skickade någon av bilder till några amerikaner. Jag tror det stod 10 Limited Cabbar i olika färger nere i Västerås. Och skickade till någon amerikan som bara vägrade att tro på det. Han trodde inte på att det fanns 10 Limited Cabbar stod bredvid varandra på en träff i Sverige. I lilla kalla Sverige i norra Europa. Men nu byter vi. Stor applåd till Peter Älvesjö istället för Gällivare. 47 Cheva Coupé, Street Rod.
Jätteprydlig bil. Här är vi, nu är vi inne på Chevrolet-bilarna som hade slutat med den dumheten att bygga karosserna på trä. Så de här bilarna höll ju mycket längre. Och just de här 40-talsskevorna, de var faktiskt ganska vanliga i Sverige och Norden och sådär. För Dodge Coronet 500 från 1970. En cab dessutom. Mopar cab. Det är jättetrevligt. Bil. Jag menar, hur många gillar inte Impala? Det är väl den mest klassiska bil som finns. Som Sofia och Marco Ramberg från Luleå kommer hit med. Och den här bilen är nyligen blivit klar. Men som ni ser så rör det sig inte om någon originalrenovering. Ja, och vi ska be er öppna skuffen och huven. Och på våra lappar som vi har så står det en fråga här. När blev bilen klar i detta skick? Då har man skrivit 5 bokstäver och där står det i natt. Så att den bilen blev alltså klar i natt. En jättestor applåd tycker jag. Det är häftigt, det är dedication. När man gör bilen klar så. Vill du ta ett snack med ägaren häst? Kom till mig lite, annars blir det rundgång fram till högtalaren. Jaha, har du sovit någonting? Ja, 3 timmar. 3 timmar, ja men det är bra. Du är speedad och klar så att säga. Jaha, hur länge har du hållit på med den här? Det blir augusti, det blir 5 år. 5 år, och det är värt mödan. Berätta lite grann, var planen så här från början? Eller var det någonting som spårade ur? Nej, men planen var så här från början. Ja, planen var från början att det skulle spåra ur alltså. Ja, och under huven sitter det LS1 och sen har ni gått crazy. Men det är flake och det är ränder och grejer. Har du lackat själv? Jo, allting är gjort hemma i garaget. Hur mycket klarlack och tejp och grejer har du egentligen gjort av med, människa? Ingen aning. Fineline tejp är inte 1 kilometer av ungefär, men sen vet jag inte. Nej, vem räknar när det blir så här? Fantastiskt snyggt gjort. Och det är lite lowrider-styrk. Är det hydrauler och grejer på den också eller är det en luftfjädring? Ja, det är luftfjädring. Ja, så ni håller inte på att hoppa alltså och grejer. Men det är en snygg stil ändå. Och sen invändigt noterar jag, pratade med dig tidigare, så har du gjort om. De här bilarna fanns ju bara med helsoffa, men du har gjort om så det är bucket seats och konsol istället. Jo, jag tyckte att det var snyggare så. Och då, det kommer ifrån? Det kommer från en 64 Starfire, stommarna. Ja, vi står här med stora vinnarna på Haparanda här, eller hur? Ja, det verkar som det. Ja, ni har bubbelglasarna färdiga här. Ja. Ni heter och kommer ifrån? Marco Ramberg från Luleå. Sofia Ramberg, Luleå. Ja, och ni är eran 59 Impala här som ni är. Ja. Ni vann några priser, vad var det för någonting? Ja, vi vann People's Choice och sen vann vi en av de här 10 Outstanding ja. Cars. Och det, bilen är ganska nytt färdig, eller hur? När blev den klar? I natt var den färdig. I natt? Ja, klockan 1. I natt klockan 1 ja. Och sen drog ni direkt hemifrån hit. 8 i morse startade vi. Okej, okay, så ni sov några timmar i alla fall. Okej. Okay. Några få. Ja, precis. Men det var det värt. Ja, det var värt det. Men berätta om bilen, den är helt fantastisk. Jag har förstått att det är du som har varit drivande, eller hur? Ja, det är jag som liksom hittar bilarna, köper dem. Och Marco bara, åh nej, suck liksom. Och sen så, ja, och ofta, alltid. Ja, men vi kan säga alltid så är det ju liksom objekt. Ja. Men han är inte sen på att haka på när man väl har hittat någonting. Nej. Så är det ju. Ja, så hur länge har ni hållit på med den här bilen? Det blir i augusti, det blir 5 år. Ja. Och vi fick hem den, vi köpte den av en kille i Detroit. Jaha, okej. Okay. Detroit-bilar, du vet hur de är. Ja, det är... Ja. Ja, man kunde gå genom bilen om man ja, säger okay. Så. Ja, okej. Utan fotboll, utan att träffa någonting. Ja, nej, alltså, när den kom hem så kunde man gå genom bilen. Den var ju hemskt dålig. Ja, okej. Och då var man ju lite ledsen. Då kom det ut en annons på en kaross i Stockholm samtidigt. Ja, okej. Okay. Så då köpte vi den karossen. Vi håller på och filmar, ursäkta. Och på den vägen är det då. Och ja. Det var ju en tom kaross. En karosserisnurra. Och den var väl inte heller bra. Skeva är ju inte känd att vara rostfria. Det kan ha varit några gånger. Ja, så ja. Det var mycket plåtjobb på den. Men
Den var räddningsbar i alla fall. Ja. Och du är involverad lika mycket i bygget? Eller är det du som bara beställer grejer och är projektledare kanske? Nej, lite grann. Nej, men jag gör väl grejer också. Ja. Men Marco är ju den som kan mest och sånt där. Jag kan en del, men ja. Hjälper till med det du kan. Ja, absolut. Och är här och firar tillsammans naturligtvis. Ja. Hon är väl mera den som säger nej. Så där ska det vara, inte så där. Ja, hon är projektledare alltså. Ja, du ser. Någon lär ju vara det också. Ja. Men man har ju en bild i huvudet liksom. Och så vet man hur man vill att det ska vara. Och så gör man inte så. Då är bara, nej, då blir det där blir inte bra. Ja. Nu måste vi göra om ju rätt. Ja, många blå tider. Ja. Jaha, blir det cruising på stan ikväll men här nu? Ja, det blir en sväng. Vi ska på bröllop sen halvvägs till Sverige någonstans åt andra hållet. Så. Jaha, ikväll eller vadå? Jaha, okej. Okay. Ja. Min kusin gifte sig så att vi har lovat att komma dit. Ja, men det är klart. Men först firar ni här och sen drar ni på bröllop. Ja, men jättekul. Stort grattis. Tackar. Tack. En fantastisk bil. Jaha, nu har vi haft prisutdelning här och vi har naturligtvis delat ut Motormania Special Award. Och det ska ju gå till en bil som vi på Motormania Garage gillar extra mycket. Och i år här i Haparanda så har det gått till en ung talang. För det är ju viktigt tycker vi med återväxt och så vidare. Det är extra roligt att se unga killar och tjejer som bygger och skruvar och håller på med egna bilar. Så den har alltså gått till El Caminon som Elias har byggt. Stort grattis! Ja, tack! Vad var du hette, Elias? Elias Greve. Elias Greve från? Pite. Som åker 87a El Camino Lowrider. Det är fränt. Han fick alltså Motormania Special Award. Det vi hoppas vi blir en bra inspiration till att bygga fler bilar. Självklart avslutar vi helgen med cruising i Midlandsårets land. Helt underbart. Jaha, då rundar vi av årets Wheels Nats i Haparanda. Det var en enormt trevlig dag tillsammans med alla fantastiska människor här med den här fantastiskt enormt vackra platsen att ha en bilutställning på. Precis vid Tornälvens strand. För alla som inte har varit i Haparanda förut, kom hit för tusan. Det här är enormt häftigt. Här är tusentals bilar, tusentals människor, solen skiner. Det kan inte bli bättre. Men vi avrundar dagens avsnitt Motormania Garage med detta. Och så vet ni vad som gäller. Gilla, prenumerera och kom till Haparanda. Och kommentera om ni har några frågor. Så ses vi i nästa avsnitt av Motormania Garage. Ciao!